Bana 4, Irma Erngren. Bana 5, Nora Bäckström. Bana 6, Isabelle Sandström. Bana 7, Thea Selvinsson. Bana 8, Elvia Lamén. Bana 9, Felicia Westerdahl. I det här nitet, nummer 6, där var det då simmarnas magemål och det ser ut som att det här är bara 8 som kan vända mot segern och göra på tiden 38.09. Efter henne så är det Magma Sjövall till en 40.62 och på tredje plats i detta nitet har Ines Wik på tiden 40.12.